Yes, Lisa. Det blev tyvärr förlust mot Australien. Ja. Tredje raka förlusten. Ja, kommentar efter den matchen. Ja, det är svårt, höll upp sig, men det är tufft att förlora tre matcher, särskilt när man är hemmaplan. Det hade varit skönt med minst, absolut. Det hade det. Ja. Men hur hittar ni energin då? För det känns ändå som att ni har ganska mycket energi i laget. Var hittar ni den ifrån? Nej, men jag tror nog att det är viljan att, att vinna, att fortsätta liksom, skapa, spela bra goalball och göra det vi gör bäst, höll upp sig, men gör vår grej. Ja. Hur är det att spela ett hemma-VM så här? Ja, alltså det är helt otroligt är det egentligen. Det är väldigt mycket, man får ju stöd av svensk publik. Det är inte alla dagar man får spela ett hemma-VM. Vad säger du till tjejerna för att gjuta mod i dem nu i fortsättningen här? Vi går in i varje match och även om nu har vi två tuffa matcher kvar så är det samma tankar och samma idéer som vi går in i matchen, att vinna och göra vårt bästa och testera det spelet vi vill. Det är nyckeln. Gör vi det, då kommer också resultaten. Så att först och främst så spela det spel som vi vill och höja oss defensivt. Tack så mycket. Tack själv.